Mina damer och herrar, jag har lite allvarliga saker att berätta här nu. Ni vet att jag har brytit mot en del regler. Jag använder upp båtens wifi. Jag seglar sönder segelbåtens Jennaker. Och jag kan ju kalla mig den här båtens bad boy. Det är så jävla allvarlig stämning hjälp när du pratar! Och nu har de sagt till oss att vi inte får lyssna på musik och jag säger nej! Jag säger nej, det är klart att vi ska ha musik. Jag kommer bryta mot regeln en gång till, mot våra regler. Ikväll 21.00 kommer Coolio att ha konsert här. De kan inte stoppa mig! De kan inte stoppa oss! De må sätta mig och gå på plankan! Anklaga mig för myteri! Men nej, nej! Musik ska det bli! Ja, vad bra! Och sen plankan. På sen plankan. Ja. Kan man stage-diva? Ut i vattnet. Ja, det är okej. Okay. Knabbe har sagt att det är okej. Okay. Ja, men alltså, fy fasen vad roligt. Det är det roligaste man har hört på länge. Min sista spelning var ju Globen december 2019. Och sen kom den här vidriga covid-19-pandemin. Så att jag har ju saknat giggandet väldigt mycket. Så att det ska bli jävligt kul. Och vi har ju lampor och grejer. Vi ska blinka, vi ska göra värsta grejer. Och jag har aldrig giggat på Atlanten. Så att hoppas det blir uppskattat. Jag sätter mig längst fram till scenen. Vad är det som händer? Marco! Marco! Vi älskar dig! Alltså, de är ju så roliga. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!